tecken på att Carl Deman är full. Han har avbrutit mig 7 gånger. Niklas, kan du spela upp dem? Kan du köra replay? Jag var på en tyska lektion. Jag är tom. Ja, men då... Jag är inte nära än, Lukas. Jag känner det. Då drar han snabbt. Nej, men nu försöker de hålla på och gå in i min skalle. Och då skulle jag räkna... Lägg i 16. Man ser att högstadiet går upp till 16. Ja, men, jag räknar från... 8, 9, 10, 11, 12, 13, 16 går jag. Spelar ni in typ någonting... Vad sa du? Ni sen femman, så ni började umgås när ni var 18.